Hej! Kajsa, från Vetlanda. Jag är här och har gjort min insats för Rädda Barnen på Rusfestivalen. Det har varit jätteroligt och spännande. Alla glada, härliga, positiva ungdomar och människor överlag. Vi har fått jättebra respons och vårt tält är välbesökt. Nu regnar det, fjärde dagen. Ja, jag vill tacka alla som har jobbat på Rädda Barnen här under de här dagarna. Så vill jag tacka er alla som har kommit och hälsat på oss.